Uppgift nummer 11 eller 15. Ser ni den här trafikljuset då? Det kommer från nationellt prov. Ser här. Det är mycket att läsa. Ulla åker bil till skolan varje morgon. På vägen dit passerar hon två trafikljus som hon tycker alltid visar rött. Det första trafikljuset visar rött ljus i 68 sekunder och någonting annat än rött ljus i 34 sekunder. Det andra trafikljuset visar rött ljus i 78 sekunder och någonting annat än rött ljus i 32 sekunder. Trafikljusen slår om helt oberoende av varandra. Hur stor är sannolikheten att hon får rött ljus vid det första trafikljuset? Så vi tar vers så här. Rött, annat, säger vi där. Rött är 68 av, hur många sekunder är det? 120. 102 sekunder. Och annat, det är 34 av 102. Hoppas att det är 102. Ja, 102. Okej. Okay. Så vad är sannolikheten för att svara A? Sannolikheten att det är rött. Så, det är 68 102. Eller om man har Med två, så har vi 40 är 34 med 51. Så, eller 34 dividerat med 51, så har vi 666, 0,66. Eller 66,7%. Ska vi titta på B? Frågan. Hur stor är sannolikheten att hon får rött ljus i båda trafikljuset? Och det nästa är, vad säger den? Det ska vara 78 av, vad blir det? 0, 110. Okej, okay. Det är rätt också. Så har vi 68. Jag betecknar lite bättre. Sannolikheten att det är rött. Och sen rött igen. Så skriver jag med 68, 102 delar. Multiplicerar med 78, 110 delar. Så har jag i parentes, då skriver jag 68, multiplicerar med 78, och sen parentes, dividerar med, parentes igen, 102, multiplicerar med 110. Så får jag 0,473. 0,473, eller ungefär där också, 47,3%.